Sex turister knivhögst på fredagen vid ett strandhotell i den populära turistorten Hurghada i Egypten. Två ukrainska medborgare dödades och fyra andra personer skadades i attentatet och fick föras till sjukhus. Enligt The Independent så ska gärningsmannen ha simmat från en närliggande offentlig strand för att komma till strandhotellet där dådet inträffade. Han greps efter attacken och förhördes av egyptisk polis. Även 2016 så skakades Hurgad av en liknande attack när tre turister knivhögs av två gärningsmän som sympatiserade med IS.